Ja. Ja, men. Okej. För fan, prata med mig. Jag är lyckad. Jag har ingen att snacka med. Ja, men. Ja. Han är lilla jävel. Ska tackla in dig själv. Ja, näsa är mycket. Är det det? Näsa är. Så surrar en jävla massa skit med näsa idag. Jag är inte alls mycket. Vad fan gör du? Är det det? Nej. Näsa är mycket. Du ser hans rygg. Han puckar så här. Men du har mig alltid. Ja, äkta står idag. Fast den? Ja. Ah, jag tyckte det var lysande. Bra block, eller? Ja, ah, jag tog det.